Baby! Bolibou! Välkommen till min julkalender. Idag är det en ny lucka som ska öppnas. Jag undrar vad det blir. Idag är det dags för lucka nummer 10. Tionde luckan. Titta, klossar. Olika former. Jag älskar att leka med och stapla klossar. Dags att öppna och se efter. Vad blir det för spännande idag då? Försiktigt, försiktigt. Åh, paket! Oj! Åh, ett stapeltorn! En, två, tre, fyra, fem. Sex. Sju. Åtta. Ett stapeltorn. Bolibompa Baby från SVT.